in på alternativspåret. Audi Svensson hänger på bra med Kevin Eriksson, försöker hitta en lucka och köra om på ljussidan. Det kommer förmodligen inte lyckas utan han hamnar ute i lite lösa gruset och får ta nya tag. Och där på fjärdeplats har vi Lukas Johansson från Alingsås motorklubb. Men det var Persson ligger på en fjärdeplats. Men det är då fortfarande Kevin Eriksson för Linus Svensson. Sen har vi då även Felicia Menard i Malhusen i mål på sjätte plats.